Nu säger jag också, då är han nere, Lindbergare som går upp i ledningen istället då. Linus Lindbergare som är uppe i ledningen för Björklund, Emanuelsson på tredje, Frej Jakobsson fjärde. Ja, det blir ju ett jätteförsprång för den som tar instegen här och kunna välja då startspår in till A-finalen för juniorer. Linus Lindberg alltså, han får det på med brukar ju vanligtvis köra Audi, Victoria Björklund. Det har ju byggt en Audi A4 i stort sett varje år, som hon vanligtvis får behålla. Men antar då att hon blev av med den här bilen på Bruin och Victoria Björklund och fick tag i den Opel. Och det känns inte riktigt lika bekvämt. Hon hade inte släppt in de luckorna där till Manusson när hon hade suttit i en bil. Linus Lindberg fortfarande fram i ledningen. Manusson jagar då på andra platsen. Björklund, Frej Olsson, som är en slag på takten i bilen. Tar den bakom till ledningen. Sista varvet, ingen jättefight någonstans runt om banan, utan håller han bara lugnt och satsat tempo den där Linus Lindberg, så kommer han att fixa det här. Adelsson flyter ut lite grann, men det är Lindberg som kör väldigt likvärdigt på den här banan. Men Linus Lindberg kommer att fixa det här, kommer att vara instegen och det är andra raka 7 poäng här då. Lisa Emanuelsson går in på en andra plats. Tredje platsen så får vi Victoria Björklund. Vi får